morgon. Idag är den tredje advent, den 16 december. Idag fyller Tibbe år. Han fyller 3 år idag. Då kille. Han får flyga på sig. Han får flyga, vad fin. Nu ska vi se som finner sig i lucka nummer 16. Klaus julekugler. Här är 2 stycken julekugler. Ska vi se här. Den där. Just det. Vindstyrka 9. Har vi inte haft innan? Jo, det har vi visst då. Stormande kuling. Nu märker du först smaken. Efter ett tag skrubbar kapsaicinen ut i öronen. Ja. Chili Klaus har berättat att när han äter någonting lite starkt så känner han det i öronen. Och det är ju på grund av att det är ju en kanal mellan svalget och öronen. Så att när han äter inte riktigt starkt så vandrar väl kapsaicinet upp eller i öronen eller något sånt där. Så att det känns i öronen. Med tanke på hur milda de här har varit tidigare så tror jag inte riktigt jag kommer ha den effekten. Men vi får väl se om det skrubbar i öronen. Här har vi en boll. Och en boll. Så här. Tar hon ut. Jäkligt god choklad man har. Den är stark. Den vill du inte äta, Tibbe. Den skummar i halsen. Det känns inte i öronen, men den känns i halsen och hela munnen. Riktigt kul faktiskt. Ja, det var allt för idag. Grattis till Tibbe och hans syskon i Z-kullen. Ha det bra.